Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin, på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Så, då är det för här med Peter Ahlqvist. Varsågod, åklagaren, att ställa kompetent fråga. Ja, nu när du har sett den här filmen ifrån rekonstruktionen när vi var ute och gjorde den här inspelningen. Är det någonting som du reagerar på i filmen? Ja. Det är väl att han kom snabbare emot, så han startade väl inte springa så tidigt som det kanske blir i filmen. Utan jag går ju emot för att titta på det här röret som står. För jag visste inte att han hade börjat grävt överhuvudtaget. Jag trodde bara han hade ställt dit grejerna. Och vårat vatten ligger ju där, så jag ville... Nej, helt gräv inte där. Mm. Eller vi har bara kommunalt sommarvatten. Och kan du beskriva hur dina rörelser är när du går emot den platsen? Nej, jag går väl ganska lugnt, för han är ju vid sitt garage. Mm. Så där är jag inte lite oroligt. Jag ska gå fram och kolla först vad som han håller på med där. Så att han inte gräver i sönder vårat. För att det ligger direkt på berget med lite markisolering. Bara för det är väldigt grunt ner till berget där. Och grävs den markisoleringen sönder, så kommer vårat vatten att frysa. Så där skulle jag gå och titta. Men jag hinner ju inte ända fram förrän han kommer springande då. Och sen bara smäller det ju. Mm. Okej. Okay. Och vad var det du reagerade på med hans springande som blev fel på filmen? Ja, det väl att på filmen startade han ganska tidigt, och då skulle jag reagera mer på det. Ja. Okej. Okay. Han kommer väl, jag hinner väl lite närmare innan han börjar springa. Mm. Mig. Mm. Men när han kommer fram till dig, då springer han? Ja. Det är riktigt. För han springer fram emot mig, och sen hinner jag bara uppfatta att armen kommer, och så går jag i kull. Ja. Och får det här hugget. Och här när du visade, då var du lite osäker på om du var i rörelse eller om du hade stannat till. Nej, stannat till. Jag är fortfarande på väg emot röret för att titta. Mm. Det är jag. Så att, men jag går ju inte fort. Så att jag knallar i vanlig promenadtakt. Mm. Och går och ska se så att det inte grävs av det, helt enkelt. Mm. Men jag hinner liksom aldrig fram till det här innan jag går i kul då. Mm. Jag får en smäll. Ja. Jag ser ju inte att han har något vapen med sig. Så det måste ju ha varit, som jag visade på filmen, att han förmodligen höll bakom för att dölja. Mm. Sen smäller det. Sen jag går i kul och känner att jag börjar rinna. Han rycker telefonen ur näven på mig, slänger iväg och frågar: vill du dö? Och nej, och det som jag sa där, då var jag blixtsnabb iväg. Mm. Jag var livrädd. Du fick en fråga om det på filmen, men är det någonting du kan säga om det nu? Vad han tar vägen då när du drar iväg? Nej, jag fokuserar ju helt på att ta mig därifrån. Mm. För i och med att han böjer sig över mig, och då jag känner att får jag en smäll till så blir jag liggande. Mm. När det är bråttom. Mm. Så jag bara rusar. Mm. Ja. Och jag frågade dig hur du rör dig. Kan du beskriva det lite närmare? Hur du gör när du går dit? När jag går dit? Ja. Nej, jag går ju som vanligt. Jag går för att titta. Gör du några rörelser med armarna? Nej, jag höjer ner det. Jag har telefonen i ena näven. Jag har shorts på mig, jag har en ganska stor telefon. Mm. Så den har jag i näven. Mm. Och går fram emot. Sen kommer han ju från sidan då. Jag såg honom ju när jag passerade garaget. Han stod vid sitt garage. Så jag tänkte, då är det ju lugnt att gå fram. Mm. För jag har inte pratat med honom på 2 år. Och senaste gången då vrålade han åt mig. Jag har ju undviken. Och ville helst gå fram när han inte var på plats. Gör du någonting som du tänker att han kan uppfatta som hotfullt? Nej. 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 Och kan du beskriva hur han är? Ja, jag upplever honom som hysterisk.
Och på vilket sätt då? Liksom han ser vansinnig ut. Han är fruktansvärt arg. Det, ja. Mm. Det är svårt att säga, men... Får du ögonkontakt med honom vid något tillfälle? Ja, när jag har gått i kull. Ja. Och hur är han då? Den är otäck. Mm. Det är därför jag känner att jag måste iväg. Fort. Mm. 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 Okej. Den här macheten eller kniven som han har, är det någonting du har sett tidigare? Nej. Det är när jag ligger ner så ser jag den och då etsar sig fast i huvudet på mig hur den såg ut. Så det visste jag exakt hur han såg ut när de frågade, och sen började det började brända sig fast. Det var otäckt. Och den här telefonen, du beskrev att du hade den i handen. Ja. Använder du den på något sätt? Nej, jag hade pratat i telefon innan jag gick över. Ja. Jag hade suttit på verandan och pratat i telefon och så skulle jag gå och titta. Så jag hade den i näven med mig. Mm. Mm. Hade du någon tanke om att du skulle använda den? Nej, hade han inte kommit fram så hade jag nog tagit en bild och skickat till markägaren och sagt att han får inte gräva vid vårat vatten. Mm. Okej. Okay. Ja. Just det. Och beskriv, hur var eran kontakt och relation innan det här hände? Som sagt, jag har inte haft någon kontakt med honom på över 2 år. På över 2 år? Nej. Mm. För då var det en incident när han höll på och svängde på våren lerigt. Så svängde han av vägen och svängde mot sonens tjej, hade en BMW stående där bak som han sprutade lera på då. Mm. Så då gick jag dit och la ut 2 balk så han inte skulle kunna köra nära. Och då kom han och var vansinnig på mig för att jag la ut grejer på mark som inte var min. Jag sa, jag måste det som du inte kör och spruta lera. Och då talade han om att jag skulle tänka mig, för du har familj, så han, jag kommer att gräva ner dig. Och efter det så har inte jag pratat med honom, för då har jag bara hållit mig undan. Hur reagerade du på det då, som han sa vid det tillfället? Ja, jag märkte, för han var totalt vansinnig då. Jag tänkte det att, visst, han kanske gör något sånt, så håll låg profil. Prata aldrig mer med en, liksom, ungefär. Mm. Och har ni haft någon kontakt efter det? Nej. Ingenting? Nej. Jag har skickat sms till en. Okej, och när var det då? Det var i våras. Han ställde en bil och låste in min kära som jag har bakom en traktor stående där. Mm. Och då vågade jag inte gå och säga till. Jag tänkte jag skickar ett sms att det vore bra om du flyttar bilen så jag tar mig ut. Mm. Ja. Det är den enda kontakt jag har haft. Men fick jag aldrig något svar. Du fick ingen svar på det? Nej. Okej. Då när du låg där efter att du fick det här hugget, ja, beskriv hur kändes det att få det här hugget? Ja. Jag trodde jag skulle dö. Och det är när du beskrev att du såg det här föremålet som man använde sig av, när var det du såg det? Jag ser det när jag ligger där och när jag får upp näven, för jag känner att jag börjar rinna efter nacken, så jag tar näven och då ser jag att han har den i näven. Mm. Och då tror jag att först fattar jag inte vad som hände. Men då tror jag att fort annars får jag ett hugg till nu, för han frågar om jag vill dö och det är nej, skriker jag. Det vill jag inte. Och hur står han då i förhållande till dig? Han lutar sig över mig, gör han, och det är då jag ser den här macheten riktigt tydligt. Mm. Ser du hur han håller i den då? Han håller den så här. Mm. Med äggen åt vilket håll? Mot mig. Ja. Jag såg då som... Så äggen uppåt eller neråt i näven? Ja, det blir ju neråt då i höger riktning. Mm. Ja. Okay. Kan du säga hur långt ifrån dig macheten är då? Det är kanske. Mm. Okej. Okay. Och hur lång tid innan du tar det därifrån? Ja, det går fort. Mm. Jag känner att jag måste iväg, annars smäller det igen. Mm. Så att, jag vet inte ens hur han fick med mig telefon, för den tog jag i farten när jag var på väg upp. Jag tog ett halvkryp och bara försökte rusa. Mm. Sen sprang jag hem. Och ropade. Vad hade du för hastighet då? Då gick det fort. Då gick det fort. Ja.
Primecrime.se. Och hur kände du det då? Ja, jag var rädd, jag skulle stupa på vägen. Mm. Jag trodde inte jag skulle komma fram. Och varför tänkte du att du kunde stupa? För att det blödde så mycket. Jag kände att det bara pressa ut. Mm. Jag tryckte så hårda filmen. Jag kände att det bara pressa ut. Mm. Kände du dig påverkad i medvetande grad på något sätt? Nej, jag bara tänkte på hem fortsatt och få larma ambulans. Mm. Just det. Och så att jag inte blir liggande emellan och ingen ser mig. Mm. Och när du kommer iväg därifrån då, vart tar du dig då? Jag springer rakt över altan och så fram till trappen till bruggan och ringer ambulans. Så du träffar på henne direkt när du är tillbaka? Ja, nu är ute och håller på med blommorna. Ja, ja. Just det. Ja. Och nu har du sagt att han uttalar, vill du dö? Vill du dö, ja. Är det så han säger? Ja. Det är, det. Mm. Är du säker på det? Ja. Mm. Finns det något utrymme för att du har uppfattat det fel på något sätt? Nej, han är väldigt tydlig. Mm. Okej. Okay. Och då svarar du nej? Jag skriker nej. Du skriker? Ja. Mm. Säger du något mer? Nej. Säger han något mer än det? Nej, jag hinner inte uppfatta något mer i alla fall. Jag har så bråttom därifrån så jag bara rusar. Mm. Just det. Mm. Det var mina frågor. Finns det några frågor från Erik Henriksson? Ja, tack. Några frågor, Peter. Ja. Ja, när du beskriver den här händelsen för 2 år sedan när han säger någonting om att du ska gräva ner dig. Ja. Du beskriver att när du skickar det här sms:et att du vågar inte gå dit och säga... Nej. Så arg som han var den gången vill jag inte vara med om igen. Hur har du liksom känt inför Alf? Jag försökte undvika honom så mycket det går. Mm. Mm. Du säger att du har varit rädd för honom? Ja. Och den här dagen då när du ser att Alf sätter upp det här röret... med tanke på hur du känner inför honom, har du någon strategi där hur du ska bemöta honom? Jag hade ju hoppats att inte bemöta honom alls, utan för jag såg ju att jag tittar ju runt och ser att han står vid sitt garage. Ja. Och då går jag fram för att titta. Ja. Och sen tänkte jag måste ju se till så att det inte grävs där då. Nej. Nej. Men att då kommer han ju springande som sagt så att... Mm. Du var inne lite på det i filmen, men det finns ju en annan version av hur det här ska gå till. Nämligen att Alf ska ha stått redan vid det här röret med macheten i kniven i handen. Då hade jag aldrig gått dit. Då hade du aldrig gått dit. Och så funderar jag på, när du ligger där på marken, du känner att du blöder. Ja. Du har Alf ovanför dig, macheten i handen. Han frågar dig om du vill du dö? Ja. Försök att beskriva vilka tankar... går i dig då? Ja, tanken. Nej, jag vill inte dö. Nej. Jag vill ta mig därifrån. Mm. Och jag ser, han ser ut totalt vansinnig ut så att jag räknar med ett hugg till så att fort. Mm. Tänker jag bara så jag bara rusar. Mm. Och om du ska försöka beskriva fysiskt då, hur mår du fysiskt idag? Fysiskt så har jag väl funkar jag bra ner, för jag har väldigt svårt med muskulaturen uppåt med den armen. Halva huvudet är borta här bak. Mm. Ingen känsel. Mm. Från äret och uppåt så är det helt borta. Mm. Såret kommer det värk i ibland, men uppåt känner jag som sagt ingenting. Mm. Musklerna i nacken är inte riktigt med. Jag har ont här. Mm. Och sen har jag svårt att jobba uppåt. Mm. Och du jobbar med ett arbete som kräver det? Ja, jag monterar luftvärmepumpar och det har redan slagits under en innedel för att armen inte har hängt med. Mm. Sen har gått i golvet. Mm. Och jag visade ju här läkarintyg från journalerna att du är sjukskriven i drygt 6 veckor. Ja. Och då är du 100% sjukskriven. Vad gör du under den tiden? Ingenting. Nej. Jag höll på att sätta plattor. Jag har fått lagt ner allting hemma. Liksom, så det står orört sen dess. Mm.
Och är det så att under den här smärtan som du får ont av det här slaget, hur länge sitter den i, skulle du säga? Den sitter i än sitter idag? Den sitter i än. Jag håller fortfarande på med övningar. Jag får för att försöka få tillbaka. De musklerna kommer aldrig riktigt att bli bra, sa de. Så att den delen kommer att vara försvagad. Men att jag ska hålla igång och träna upp det så bra det går då. Men jag känner ju när jag kommer uppåt med armarna så blir det jobbigt. Om du ska försöka beskriva ditt mående då efteråt, Peter. Ja, det är inte bra. Sista jag tänker på som jag går igenom när jag går och lägger mig, det är ju det här. Och sen det första när jag vaknar kommer det. Sen är det väl att hålla sig lite sysselsatt under dagen så inte ränger bort, men det är ju med. Det är med. Hela tiden. Hur är det att sitta här idag och titta på rekonstruktionsfilmen? Det är jobbigt. Och att det här sker, det sker ju precis i anslutning till ditt hem. Ja. Hur är känslan av att vara hemma? Blicken går dit varje dag. Är det någon hemma? Jag ser emellan mitt garage och deras garage liksom emot. Det är alltid en koll. Står det någon bil hemma ungefär? Det kommer omedvetet. Jag går och sneglar. Nej, det är jätteolustigt. Jag har inga mer frågor, Peter. Nej. Då går vi till försvaret. Om det finns några frågor. Ja, tack. Du Peter, jag tänker att när du går ner dit, vet Alf att du ska komma då? Man vet Alf att du är på väg ner? Nej. Kan han inte, för han står i sitt garage och jag går emot. Ja, okej. Och hur lång tid tar det från att du ser Alf eller att han ser dig innan den här incidenten händer då? Kan du uppskatta det? Ja. Från det jag ser han. Jag ser ju han när jag rundar mitt garage. Jag vet inte om han ser mig då. Nej. Det har jag ju inte en aning om, för han står framför garaget. Ja. Och jag går däråt. Och vad kan det ta i, vad långt kan det vara? 50 meter kanske. Okej. Okay. Promenadtakt. Ja. Går jag fram och när jag närmar mig ser jag att han börjar springa. Okej. Okay. Ja. Följer du honom hela vägen då när han springer emot dig eller? Nej, jag har han i ögonvrån för jag tittar fortfarande på det rör. För jag börjar ju närma mig och vill se. För jag visste inte att han hade börjat grävt redan. För jag trodde bara han hade ställt dit verktyg för att... Fast du är väl rätt långt ifrån röret om man nu tittar på rekonstruktionsfilmen och röret. Om det är på den platsen som du säger att du befinner dig. Du står väl inte nära röret när det här händer, eller? Jag står nära röret? Nej, jag hinner aldrig fram. Nej. Men du ser att han kommer emot dig, men du tittar bara på röret? Ja, jag ser ju han också. Okay. Slänger till, men jag räknar han kommer springande mot mig. Jag räknar med att nu ska jag få med en utskällning eller något. Okej. Okay. För att du fick ju frågan här ifrån åklagaren. Vad du gör med din mobil? Ja. Du säger att du använder den inte på något sätt. Ja, jag har den i näven. Ja. Hade du tänkt att använda den? Om han skulle börja gräva så hade jag tänkt att ta en bild på det och skicka till markägaren. Då, för att det är ju han som får säga till i så fall att han inte får gräva där. Okej, okay. Ja. För man har ju pratat med dig om den här mobilen i förhör. Och med rättens tillåtelse då. Det är ett förhör som hålls med dig... Nu ska vi se, den 21 juli 2023 och det är på sidan då 79, andra stycket, och då står det så här: Peter berättar att han hade, och då är mobilen framme, för att han hade en app på telefonen som han kunde spela in om något skulle hända. Ja, jag hade tänkt att spela in i så fall då, om det skulle bli något. Ja. Men hade du inspelningsfunktionen framme då, eller? Nej. Okej. Jag har inte lärt mig den än. Du spelade inte in någonting? Nej. Du har inte raderat någonting? Nej. Okej. Och Alf säger ingenting till dig när han springer emot dig? Nej. Ingenting? Jag tänker så här att... Du säger ju här efter den här incidenten att du är rädd för Alf... Ja. Men du ser att han är där, men du går ändå så fram till... Ja, men då stod han vid garaget när jag gick dit och jag vill gå fram och titta. För att det är ju ändå vårat vatten ligger där och det ligger väldigt grunt. Okej. Okay. Så måste se, för att det är berg under där. Och när vi har kommunalt sommarvatten
och de ville inte spränga. Primecrime.se. Garanterar de bara drift sommarhalvåret. Okej. Men jag förstår det rätt. Du ser att Alf är vid garaget. Han kommer emot dig. Du vänder inte om på något sätt, utan du tittar bara på det här röret. Ja, jag ser ju han och. Jag har ju lite vidvinkel. Men jag ser ju inte att han har något vapen med sig. Därför fokuserar jag inte så mycket på han. Nej. Nej. Och den här kniven då som han har med sig, säger du. Den ser du först i när det kommer en rörelse mot nacken. Ja, men då fattar jag inte riktigt vad det är förrän efter när jag ser. För du säger att du ser kniven när du ligger på backen. Ja. Ja. För när vi tittar på den här rekonstruktionsfilmen här, då får du ju den frågan om du ser kniven när du ligger på backen. Och då säger du att du inte ser kniven. När jag ligger på backen, när han kommer över mig ser jag ju kniven. Jag lyssnade och jag tittade. Det finns en avskrift där, en transkribering på sidan 162. Så är det 1, 2, 3, 4, 5. Och när gör du det? Ser du då vart han har kniven? Och det är ju när du hamnar på backen. Nej, inte riktigt säger du. Men ändå så säger du nu att du ser den tydligt och att du kan beskriva den. Ja, jag beskrev den här macheten för polisen väldigt tydligt i alla fall. Som... Ja, jo, men det vet jag att du gjorde i förhör. Men nu säger du att du ser den när du ligger på backen. Men då säger du att du inte såg den. Ja, då har det nog blivit något misstag. För att när han böjer sig över mig så ser jag macheten tydligt. Och det är då paniken riktigt kommer. Okej. Den här konflikten som finns mellan grannskapet där ute, eller du menar väl att det är grannarna mot Alf eller Alf mot resten av grannarna där? Jag har ju inte varit så jätteberörd av den här konflikten, utan Nej. Det är mest två andra grannar som det är. Jag har blivit drabbad lite grann så, ja, det första gången då när han lovade gräva ner mig. Ja. Och sen nu i våras så låste han in då min, jag har en liten grävmaskin, så jag har en trailer som står bakom min traktor där. Och parkerar han en bil och låste in den så att jag tar mig ut. Det är väl det jag har varit inne. Inom ramen för den här utredningen har man ju tittat till din telefon också och hittat massa sms. Det är en sms-grupp om jag förstår, mellan dig och några grannar. Ja, alla grannarna i princip är med där. Så, ja. Som umgås. Som umgås och om jag uppfattat det rätt där så liksom smids det planer på att man ska göra orosanmälningar mot Alfs gällande hans son och så vidare. Varför skriver man på det viset? Ja, det är väl för att de kanske har hört mycket skrik och bråk därifrån, orosanmälan. Men den dagen jag var med och skrev om det här, där var när han parkerade, för då låste han in mitt. Han parkerade en bil och låste in Fredrik och sen släpade han fram ris till David då, i samma veva för att verka som han skulle provocera fram någon reaktion. Det känns som att det är ett rätt oschysst beteende liksom, mot grannarna i förhållande till Alf, att man ska då använda sig av orosanmälningar mot barn och så vidare. Ja, den biten kan jag inte uttala mig om. Är du inte med på den eller? Men du har mottagit de meddelandena? Jag har mottagit meddelandet. Uh-huh. Och jag har ju hört att de har berättat att det har skrikits väldigt mycket och så där. Uh-huh. Jag hör inte det över till mig. Okej. Okay. Men däremot det här andra, det kan jag ju säga att... Och jag vill inte konfrontera han. Och därför så då får väl enda sättet det att göra en anmälan i så fall. Mm. Men även om du ser att du är så rädd för Alf och du ser att han befinner sig vid garaget... Men du uppehåller fortfarande där vid röret trots att du är så rädd för honom och du vänder inte om när du ser att han kommer springande mot dig. Nej, jag ser inte att han har tillhygge med sig. Jag räknar med att nu får jag med en utskällning igen och hot. Ja. Tack. Men jag räknar inte med att bli huggen för då hade jag har ju aldrig gått fram mot. Finns det några kompletterande frågor? Ja. En kompletterande fråga. Ja, du Peter, jag funderar på dagen innan. Kan du inte beskriva vad som hände då? Ja, då var min bror hemma och hjälpte mig att lyfta ner några grejer från garagevind. Mm. Och då kommer Fredrik som bor snett över och frågar om han kan hjälpa honom att köra bort en jordhög som han har liggande. Mm. Och då går han dit och kollar, ja visst. Mm. Så att den kör de ju då. Mm. Kör bort den och kör emellan. Och jag med att visa för Fredrik, han håller på och pluggar, så han skulle göra en tenta. Mm. Mm. Så kan du visa vart jag vill ha den, för han har tomt på baksidan. Mm. Och
Och det är den vägen att komma in på tomten. Mm. Så då kör de bort den jordhögen. Mm. Och det är korrekt att Fredrik då bor granne med Alf. Ja. Och för att köra bort den här jordhögen, då kör man med en maskin över den här allmänna ytan. Ja, ja. Mm. Och jordhögen ligger ju på den. Mm. Kör man på Alfs grushög då, som ja. Han har där, så ligger Fredriks jordhög. Mm. Och den vill han ha ut på baksidan. Mm. Är man inne och kör på Alfs tomt? Nej. Vid det här typen? Nej. Då har inte jag någon mer frågor, tack. Mm. Vad jag förstod så var du sjukskriven på 50% 10 september, det ja. Stämmer. Jobbar du helt 100% efter? 100% jobbar inte, men jag jobbar och jag är egen företagare. Ja, du är egen företagare. Okay. Så jag kan inte vara sjukskriven. Mm. Nej, men du jobbar fortfarande med ja, det här. Fast jag kör lite mindre. Montering. Mm. Ingen mer fråga? Då stoppar vi inspelningen. Eller är det någonting du om det här innan? Nej, det ser så gick det till. Så gick det till. Mm. Då får åklagaren ställa fråga. Den här macheten som är i beslag, är det din? Ja, den låg i en bod på baksidan där. Bland annat gamla verktyg när jag flyttade in. Mm. Så den tog jag reda på för vi hade små barn då, som sprang runt omkring där. Så jag tog... Och när flyttade du in? 2008. Ja. Brukar du använda den? Ja, jag har använt den till att skära isolering när jag isolerar. Och sen så har jag haft, jag satt ungefär en 30 plintar sen förut runt omkring på altan. Och sen så har jag byggt på baksidan garage. Så jag har använt den att skära, som sagt, rötter med där också. Skära rötter, ja. Just det. Och hur skulle du beskriva den? Är den vass? Ja, den är vass för jag har ju slipat den. Mm. Det har du gjort själv? Ja, det har jag gjort själv. Mm. Och när gjorde du det senast, vet du? Nej, det vet jag inte. Det var länge sedan. Vid just det här tillfället, vad hade du haft den till då? Då hade jag den att skära rötter med i gropen. Ja. Jag började jobba. Det var ju lite diskussion om det. Det var ju så att det var en liten tid efter som man var och filmade där och så. Men kan du beskriva hur såg det ut då när du höll på? Vad var det för rötter? Nej, alltså den marken som är där ute, det är inte renodlad gräsmatta som man säger. Så alla hår jag har varit i och grävt upp där för plintar och sånt där, så har det funnits rötter. Och det har väl varit ungefär lillfinger tjocka till tumme tjocka, ungefär så. Mm. Kanske lite grövre. Ja. Är det något problem att skära av sådana rötter med machete? Ja, det tar lite tid, det gör det. Du får hacka och skära och okay. Det tar lite tid. Mm. I den här rekonstruktionen, hur höll du macheten då? Hur jag höll den? Ja. Jag höll den i handen och sen så med äggen uppåt. Ja. Och hur kom det sig? Nej, bara för att i det ögonblicket som jag greppade den, då var Peter redan på väg. Och när han krossade den första, när han gick över vägen som leder upp till mitt hus, så skriker han samtidigt att det är mitt vatten som går där och pekar ut. Mm. Och jag tar bara det föremålet som ligger närmast och sen tar jag upp den. Ingen större tanke på åt vilket håll det var vänt. Nej, brukar du hålla den på det sättet? Ja, det beror ju på hur rötterna sitter, om jag ska ha rötter. Då får jag mig vända på den efter. Mm. Ja, så att det fungerar. Mm. Okej. Okay. Men vid det här tillfället, är du säker på att du höll den på det sättet? Ja, det är jag. Ja. Hur kan du vara säker på det? Och jag höll samma grepp ifrån konfrontationen och ända tills jag slängde den vid dörren. Ja. Och... när är du medveten om att du har den i handen? Kniven? Ja. Alltså jag är medveten när jag tar upp den. Men sen så som sagt så är det ju massa känslor och sånt vid själva sammandrabbningen och sånt där. Så jag tänker inte på kniven då. Men jag vet att den finns i min hand hela tiden, så att säga. Och det jag blev mest medveten om det var när jag skulle gå till grabben och säga att jag ska åka iväg. Mm. Och då kunde inte jag gå in till han med kniven i handen och möta han inne med en kniv. Och därför slängde jag den ut och då blev jag mest medveten om att jag hade den kvar. Mm. Men innan dess så är du inte medveten om att jo, du har den? Jo, jag är medveten alltså. Men jag tänker inte så mycket på den. Okej. Okay. Och hur kan du då veta att du inte har bytt grepp under den här tiden?
Jag släpper den ju aldrig. Jag har den precis i samma grepp som jag hade när jag tog den tills jag slängde crime.se. Så bara så jag förstår, när du ser honom då greppar du den? Nej, jag kan gå tillbaka lite och förklara. Ja. Jag står och sen så har jag kört i ett skottkärran med cement i och börjar lägga cement runt röret. Och jag hade lite svårt att syresätta mina lungor. Och jag trodde det var på grund av en revbensskada som jag hade ett par månader tidigare. Men efteråt nu så visade det sig att det inte var det, det var en propp istället som jag hade. Och ni hör hur anfådd jag är också i videoupptagarna här. Så när jag står och väntar där och försöker återhämta andningen så ser jag Peter kommer ifrån din tomt emot mig. Och han har en aggressiv stil, han går ganska fort och sen så har han något svart i handen. Jag ser inte vad det är för jag har inte så bra syn. Men när han korsar vägen som går upp till mitt hus, då skriker han och slår ut med armen och säger det är mitt vatten som går där. Och då tänker jag att ja, nu är han förbannad för att jag står och gör en plint här. Och samma veva så blir jag rädd också och sen, då greppar jag kniven. Jag tog första föremålet som låg runt omkring mig och det var kniven som jag hade att skära rötter med. Det var första gången. Efter det så har inte jag släppt den. Mm. Och det som jag funderar på då, det är, hur kan du vara så säker på att du håller den på det sättet? Det vet jag ju senare. Jag ser ju kniven och sånt också. Jag vet hur jag hade den. Och dessutom när jag hade och såg blodet ifrån Peter. Ja. Då visste jag att jag gjort en skada. Så då jag vet ju att jag har den på det viset. För jag ser på kniven och sånt där också. Så då vet du att du har den när du ser blodet? Nej, jag vet att han är vänd åt det hållet. Alltså äggen är vänd mot mig. Men är det något du tänker på då när du ser blodet? Ja, såklart att jag gör det. Jag vet att jag har gjort en stor skada så jag vet ju att det var som orsakade den och sånt där. Okej. Okay. Ja, och vad är det då i Peters beteende som gör att du tar upp den här macheten? Kan du beskriva det? Ja, det för det första så var jag stod jag där och hade ingen syre i lungorna överhuvudtaget för att jag orkar inte göra mycket fysiskt arbete innan jag är tvungen att vila och sånt där. Han kommer emot mig på ett sånt sätt och skriker till mig. Vad är det han skriker? Han skriker, det är mitt vatten som går där och så slår han ut med armen och så pekar utåt. Är det något hotfullt i att skrika, det är mitt vatten som går där? Ja, jag kände det. Och sen så har det varit en incident dagen före där också så med att han och Patrik, hans en kompis som bor längre ut på udden, hade gjort en på fart ut på ett område som jag ansökte att få köpt sen, som låg inne för behandling. Ja, okej. Okay. Men var det på något sätt hotfullt mot dig? Ja, jag kände ett hot. Och dessutom så gick han raka väg mot mig. Ja. Har det varit något handgemäng mellan er vid något tillfälle tidigare? Nej, det var det som Peter säger, men det stämmer ju inte den utsagan heller, det kan jag ta. Sen så har det varit ett tillfälle när jag skulle sätta upp en belysning på gaveln på mitt garage som vetter mot Peter, fast Peter hans garage täcker det mesta av hans hus och sen så har vi björkar emellan. I alla fall så en kväll som jag satt upp där och min fru brukade parkera bilen på kortandan där. Så hon behöver lite belysning och sånt också när hon går i bilen, kanske har varor och sånt med sig. Så då kommer Peter i full galopp och sen så säger han att jag får plocka ner belysningen för att det stör han. Och då säger jag, men det är rörelsedetektor i den här så att han släcks inom en minut. Mm. Och det blir ju bara när folk är i närheten som han tänds. Ja, det spelar ingen roll för då ska jag få sätta på en vindskiva där så inte han ser belysningen hemifrån sig. Men hur är det hotfullt mot dig, en sån diskussion? Ja, det var inte diskussion utan det var en mer högljudd kommando. Ja, men så, hur är det hotfullt mot dig? Ja, om någon skriker till dig så blir det väl också konfunderad på vad som händer. Jag sa inte mycket heller utan dagen efter så tog jag ner lampan och så satte jag med mycket mindre lampa. Och när var det här i förhållande till händelsen i juli? Ja, det vet jag inte. Det kan ha rört sig om kanske över 2 år sedan eller något sånt där. Okej. Okay. Mm. Stämmer den uppgiften att ni inte har pratat med varandra på 2 år?
när det här hände? Ja, det stämmer. Att vi har inte haft en kontakt. Mm. Men det var faktiskt längre än så tillbaka som inte vi har haft kontakt. Mm. Men jag förstår fortfarande inte vad det är i hans beteende när han går emot dig och ropar det här med vattnet som gör att ja, jag ser att han har någonting i handen. Jag ser att han har någonting i handen. Och det var inte specifikt att jag tog föremål som låg närmast hans bara. Mm. Och jag var dåligt fysisk kondition och sen så hade jag proppen som tränger på också. Så, du säger ju att du var medveten om att det var en machete. Ja, jag vet ju vad jag hade när jag grävde hålet. Så det är klart jag visste. Det var ingen machete, det var en kniv. Ja, det har kallats för en machete. Men det är ju samma föremål som vi pratar om. Den här som är i beslag. Som jag visade här också. Eller hur? Och då undrar jag om du kan beskriva vad det är i hans beteende som gör att du tar upp det här föremålet. Hur, på vilket sätt menar du att det är hotfullt mot dig? Jag känner att det är hotfullt. Han går snabbt och han svänger med armarna och ut och skriker. Och sen så kommer han närmare. Han går rakt mot mig i en svag båge. Mm. Och jag känner mig att... Och dessutom så har det hänt det där. Vi är ju, har undvikit varandra som Peter säger sen förut. Har vi undvikit varandra. Mm. Och att han kommer emot mig så känner mig hotad. Mm. Men är det ett fysiskt hot mot dig? Att han ska ge sig på dig? Ja, det var det som jag trodde. Och vad är det? Att han kommer så fort och att han är aggressiv när han kommer fram. Mm. Ja, är det något mer du kan säga om det? Om händelseförloppet? Nej, i den situationen liksom, när han kommer emot dig. Ja, jag står kvar på samma ställe passivt och väntar och jag hoppas att han inte kommer fram, men det gör han. Han går mot mig i en svag båge. Och hur håller du i macheten då? Då händerna ut med sidan och jag håller i macheten. Mm. Men jag har armarna neråt. Mm. Och så som du står, tror du att han ser den här macheten då? När han går mot dig? Ja, det skulle han. Jag har han efter benen, så det borde han väl se i så fall. Det borde han se? Ja. Mm. Vad tänker du om att han ändå kommer fram till dig då när du har den här macheten? Ja, det vet jag inte. Nej. Okej. Okay. Ja, och sen då när du gör den här rörelsen. Jag ska fråga dig först. Du sa ju det i för sig inledningsvis, men tycker du att det stämmer? Så som du har visat med din bild av händelseförloppet. Ja, jag tycker i stora hela att jag har gjort det. Ja. Nu går ju den här händelsen väldigt fort också. Som jag säger. Så jag vet ju inte alla detaljer när det är kniven är och sånt där. Men den är ju på baksidan naturligtvis eftersom vi frontade varandra. Mm. Mm. Så det stämmer i stora hela. Och hur lång tid tänker du då att du har hållit i den här macheten när det blir... Den här knuffen som du har visat på Peter. Hur lång tid jag har hållit i macheten? Ja. Jag höll i den sen jag plockade upp den. Mm. Och till att jag kastade den. Mm. Ja, men jag tänker, då, för du beskriver ju att du tar upp den när han korsar den här vägen. Som ja, är precis efter. Ja. Och sen så kommer han fram och då ganska direkt så knuffar du mot honom på det ja, sättet? Han har ju fart mot mig. Han stannar ju aldrig upp. Nej. Så vi tar jag ett steg framåt så vi konfronteras. Ja. Och hur tänker du då kring att du har den här macheten i handen? Nej, jag tänker ingenting. När han kommer fram och kommer så nära så tänker jag bara att jag måste hålla han ifrån mig. Mm. Och sen så den är med hela tiden. Men jag är ju... Först och främst är det mycket känslor runt omkring också. Och skräck och sen kommer konfrontationen och allting går så fort. Men är du medveten då att du har den i handen, macheten? När du knuffar? Medveten? Mm. Ja, jag vet inte, jag tänker inte direkt på det, men jag vet ju att jag har den. Du vet att du har den? Okej. Okay. Mm. Och hur tänker du då kring att du har den här kniven eller macheten? Det är ett stort föremål när det blir den här sammandrabbningen med Peter. Nej, jag har inte tänkt någonting. Jag har inte använt den aktivt i att försvara mig, hugga eller någonting. Utan jag har haft den med hela tiden. Jag använde mina händer, gjorde jag.
Nu var det olyckligtvis så här att han var ju med och gjorde skada. Det blev en kroppsskada på den. Jag tänker att det är en uppenbar risk för en väldigt allvarlig skada när man håller i ett sånt här föremål. Jag förstår. Men vad är din kommentar? Min kommentar är att när du står i den situationen och är väldigt stressad och du är rädd, så om du ser på saken i efterhand så finns det många saker man kan säga att man har gjort fel och sånt där också som inte är logiska. Men just i det ögonblicket som allting handlar om sekunder så händer det en massa grejer som man inte tänker på. Uppfattar du att macheten stöter i Peters kropp? Nej. Det gör jag inte. Mm. Och hur förstår du att han har blivit skadad? Jag förstår det när vi ställer oss upp och jag ger han telefonen, så ser jag att det kommer blod från hans hand som han håller på sidan av huvudet. Mm. Och vad säger du då? Vi säger ingenting till varandra. Jag ger han telefonen, Peter använder sig om och går hem. Mm. Säger du ingenting? Nej, jag har bara sagt. Det enda jag sagt är att du var Villa Spö, sa jag första gången. Och så gå härifrån då. Det enda jag sagt på hela tiden där. Och när i händelseförloppet säger du vill du ha spö? Det är när Peter ligger ner. Först sätter han sig på rumpan och sen så lägger han sig ner. Och då i det ögonblicket så frågar han. Efter att han har fått skadan? Ja, det måste vara. Mm. Och hur kommer det sig då att du frågar om han vill ha spö efter att han har fått den här skadan? Som ja, men jag vet inte att han har fått den skadan då. Men du säger ju att du ser blod. Nej, det är först när jag tar upp telefonen och han ställer sig upp. Då ser jag, när han står upp och vi står mot varann. Mm. Då ser jag först att det kommer blod ifrån hans hand. Mm. Sen vänder han sig och går. Men när han ligger ner så har jag inte sett någon skada. Okej. Okay. Men du är ändå medveten om att du har den här macheten i din hand och han ligger framför dig. Och då säger du, vill du ha spö? Förklara. I samband när han kommer in så det blev bara en reaktion som jag säger det. Jag var trött och sånt där så jag ville väl kanske skrämma lite grann eller något. Du ville skrämma honom lite grann? Nej, jag vet inte riktigt tankarna utan jag säger det i alla fall. Mm. Vill ha spö. Och han säger nej. Mm. Det rimmar för mig lite illa med att du har åsamkat honom en skada som du säger att det var inte meningen att han skulle få någon skada. Nej, absolut. Det var inte meningen att han skulle få någon skada. Nej. Det var, och ändå så vill du skrämma honom och uttala ett hot då i samband med det. Ja, nu tog du det skrämmande. Jag vet inte varför jag sa det direkt. Utan jag sa det i alla fall, gjorde jag. När han låg ner. Mm. Ja. Han säger ju att du inte sa vill du spö utan vill du dö. Ja, det har jag aldrig sagt. Aldrig hotat något. Mm. Har du någon uppfattning om varför han säger på det sättet? Nej, det har jag egentligen inte. Nej. Okej. Och sen då? Vad gör du direkt efter det? Direkt efter Peter har gått så blir jag stående och försöker kontrollera andningen och försöker få tillbaka syre. Mm. Och sen så försöker jag få kontroll på mina känslor. Och jag blir chockad av händelsen naturligtvis. Och jag känner att det här är inte verkligt, det som händer nu. Mm. Så jag vet inte hur länge jag står kvar. Men sen så när jag börjar få tillbaka lite andning, normal andning och sånt. Då går jag över till tommelan som fortfarande står och snurrar. Och stänger av den. Och sen så bestämmer jag mig för att jag ska åka in och göra en anmälan till polisen. Och vad ska du anmäla då? Att jag kände mig hotad, att jag blev angripen. Mm. Okej. Funderar du någonting på hur det gick med Peter Ahlqvist? Ja, jag gjorde det. I det ögonblick jag såg att blod kom och han vände och gick så stod jag med blicken och tittade på han hela tiden. Mm. Gör du någonting för att ta reda på hur det har gått med Peter Ahlqvist? Nej, jag gör inte det. Det gör jag inte. Nej. Ringer du till polisen då och talar om vad som har hänt? Nej. Och varför gör du inte det? Jag var helt omtumlad och jag, som jag sa, det kändes helt overkligt allting. Mm. Förstår du då att det är macheten som har orsakat honom en skada som gör att han blöder? Ja, jag antar att det är det. Det måste det vara. Varför kastar du då bort den här macheten? Jo, när jag går ifrån tombolan och bestämmer för att jag ska ringa till polisen
då måste jag gå in till min son för han är inne och så tar om att jag åker. Så när jag kommer till dörren så tänker jag kan inte komma in med en kniv och möta min son med en kniv i handen. Så därför kastar jag den ut över gräsmattan. Förbi över altanen och ut över gräsmattan. Innan jag går in till han. Mm. Okej. Okay. Ja. När du begärde iväg sen. Ja. Då blir du ju stoppad av polisen. Ja, inte direkt så. Utan jag kör mot Karlstad. Sen så kommer jag innan avtalsvägen mot Örsholmen. Så kommer en polis i möte. Och han sätter på blåljus och så vänder han längre bort. Jag svänger in på vägen mot Örsholmen och inväntar polisen. Jag stannar där och inväntar polisen. Mm. Vad säger du då till dem? Nej, jag säger, det vet jag. Jag säger ingenting. Jag stoppar bara. Mm. Och de tar ur mig och sätter på handfängsel. Och... Får du någon fråga om vad som har hänt? Det kommer jag inte ihåg. Nej? Nej, jag kommer inte ihåg det där för att jag var... om jag säger det så kanske det är fel. Jag kan inte säga det. Talar du någonting om du har använt något tillhygge? Ja, det är möjligt. Det vet jag inte. Mm. Jag kan inte säga det. Nej. Jag var inte i den kondition så att jag kommer ihåg helt enkelt. Mm. Då skulle jag vilja spela upp den foten och höra misstänkt Alf om det. Ska vi se, jag ska bara hitta den. Då antyckte vi att det är den snuten. Ljud, ska vi prova att höja? Vi ska se, vi har också en utskrift på det. 26. Sedan 26 finns det en utskrift också i protokollet. Jag kan inte höja mer från min kan se sida, tror jag. Höja lite mer. Då tar jag om det. Mm. Ja, det står där ute på att gjuta en printer när han kommer sen så... Jag var otrevlig att hota mig. Dessutom var det en jättår. Så den är kvar? Spaden står där för det var när han kom och attackerade mig så slängde jag upp spaden och träffade. Ja, det var spaden. Ja. Men det var jag som jobbade. Ja. Absolut, du kommer få berätta din story här. Ja. Här säger du att du slängde upp spaden och träffade honom? Ja, jag hörde inte riktigt själv där. Nej, jag hörde det och det står i utskriften också. Jag vet att vid första förhöret som jag hade så sa jag att det var en spade som var inblandad där. Mm. Nu är det så här, nu, första gången som jag varit överhuvudtaget i den situationen. Och jag var totalt isolerad ifrån ett normalt liv som jag hade på utsidan. Och jag mådde absolut inte bra under det första förhöret. Strax efter det första förhöret hade gjorts så ringer jag Jesper och säger att jag vill förklara för dig att du kommer hit så jag får ett nytt förhör. För jag mådde så pass illa överallt och det stämde inte. Det var fel uppgifter som kom ut. Och vad var det du sa i första förhöret? Jag sa att det användes en spade istället för kniven. Och hur kom det sig att du sa det? Ja, jag vet inte. Jag var helt förvirrad. Som jag säger, jag mådde mycket, mycket dåligt under den tiden och lite längre tid efteråt. Mm. Du lämnade ju en hel del detaljer om det också. Om? Spaden och hur det gick till. Okej, ja, det gjorde jag säkert. Kan du berätta vad var det du sa? Alltså, nej, det kan jag inte berätta för jag minns inte så mycket av det där. Jag mådde så pass dåligt så att jag kan inte göra det. Jag kan inte säga vad jag sa överhuvudtaget. Då skulle jag vilja spela upp det också.
Det är ett förhör ifrån den 20 juli. Då ska vi se om vi har utskrift på sidan 172 på det. Och då är det 5 minuter in i förhöret. Primecrime.se. Jag är fortfarande uppskärrad. Jag vet inte vad som ska hända. Jag känner mig trött i kroppen. Och dessutom så vet jag inte vilken föremål han har i handen. Så jag har spaden i näven. Och när han kommer tillräckligt nära så tar jag spaden i grepp. Och ställer mig och axel mot axel nästan med lite i mellanrum. Och nu har inte jag blicken på han hela tiden, utan jag vill bara få upp spaden emellan oss så jag kan skjuva han. Så jag svingar spaden och sen skjuver han, knuffar till han så han ramlar bakåt på ändan. Och när han ligger där så säger jag: vill jag spö eller? Säger jag. Här lämnar du ju en helt annan version av händelse. Ja, jag gjorde det. Det är ju med detaljer och hur du tittar och hur ja, du gör. Ja, jag gjorde det. Mm. Men som jag säger, jag var väldigt, väldigt... Jag fungerade inte som normalt alltså när jag var där, för att... Jag kom i en situation som jag aldrig varit i, som jag sa till dig nu, och sen så var jag stressad och jag mådde absolut inte bra vid den tiden. Men här lämnar du en version och sen senare har du lämnat en annan version. Vad är det som gör att vi ska tro på den här senare versionen? Nej, för att när jag lämnar den situationen, eller den första förhöret, så omedelbart efter så ringde jag och försökte kontakta Jesper. Mm. Du hade Jesper med vid det här förhöret? Ja, det hade jag. Mm. Men inte, han hann ju åka därifrån. Mm. Men efter det så vill jag kontakta han igen för att få ett nytt förhör och förklara för han hur det gick till. Ja. Och har du någonting mer du vill säga om det här? Jag har förstått att du och Peter Ahlqvist, ni hade inte haft kontakt på 2 år, och du har berättat om den här situationen med lamporna och så. Finns det någonting att lägga till? Ja, det kan jag göra, för att det där med 2 år, det är längre än så. Det började redan för drygt 5 år sedan, så fick vi som bor ute på Nordgårdssjön, så fick vi tillfälle att kunna köpa upp mark som ligger mellan fastigheterna. Och det skulle hållas ett möte med Lantmäteriet ett antal månader efteråt. Och den markremsan som gränsar till min tomt, den skulle delas med David, heter han, grannen, och Peter. Och vi började att gå ut gränser och vem som skulle ha vad och sånt där. Och det enda är att det var 2 remser, varav den ena skulle delas mellan mig och David. Och David, han började genast och sen så fälla träd och sånt där på området. Så jag gick upp till han och sa att kan du inte vänta tills vi har fått ut gränsmärkningarna och sånt där, så vi vet vems tomter och sånt det är. Och senare när vi hade informationsmötet med Lantmäteriet, så framkom det där att ingenting fick göras på den marken för det var strandskyddad. Man får inte ändra struktur på den. Alltså inte, du får inte fälla träd och du får heller inte gräva eller något sånt. Sen åkte jag på jobb och sen är borta i 14 dagar minimum varje gång. Och när jag kom hem så har David fällt alla träd och sen så har han flyttat sin häck i alla fall 40 meter in på det strandskyddade området. Alf? Det är viktigt att du får berätta det du vill berätta, men vad har det här med Peter Ahlqvist? Det kommer nu. Ja, kom till saken. Ja, och det blev så att det blev en anmälan ifrån, jag pratade med Hammarö kommun och så blev det en anmälan ifrån Hammarö kommun. Och till slut så gick Hammarö kommun, Lantmäteriet och förbjöd all försäljning på mark som ligger emellan som är strandskyddad. Mm. Och då står jag efteråt någon dag vid brevlådan som ligger vid Sundvägen, så kommer Peter. Och så stannar han och säger: jag är arg på dig. Och så frågar jag varför.
Och så är det ditt fel att inte jag får köpa det mark som jag tänkt mig. Så sa jag bara att men det drabbar ju alla. Mm. Och den dagen sa han upp bekantskapen med mig. Okej, okay. Så det har varit tvist om det här? Nej, det har inte varit tvist, utan var det händelsen som var där. Ja, okay. Ja. Jag har några saker till. De här sökningarna som jag visar, eller förlåt, de här filmerna, ja. Inte sökningarna, filmerna som du har varit inne på YouTube. Berätta om det. Det ska jag göra. Jag har aldrig sökt, utan jag har klickat. Och det här är videoklipp som kommer ifrån Amerika. Och de går ut, privatpersoner går ut, och så har de kamera, och sen filmar de i närheten av myndighetsbyggnader och sånt, som polis, militär och sånt där. Och sen så uppkommer det situationer som tydligen går hem på YouTube, för de lägger ut det. Mm. Och det grundar sig i att de får så filma så länge det är på allmän mark. Och det blir ju lite komiskt, och det har ju underhållningsvärde i de filmerna. Och det finns ingenting annat, det är inga instruktioner på någonting och sånt där. Så om du tittar bara på rubrikerna som jag tagit fram där, så låter det. Men det är inte det, utan det är bara underhållningsvärde i det. Och jag har även en videoklipp från en som heter Sheriffen från Angered. Det är en man som är 70 plus som reflekterar vad som händer i samhället och sånt där, och tar upp nyheter och sånt. Man funderar ju på, eftersom det också sammanföll väldigt väl i tiden, att det var samma dag som det här hände och eftermiddagen. Ja, jag tittar på sådana klipp i åratal, så det går säkert då. När jag får en stund över så går jag in på YouTube och tittar. Det är inte bara det jag ligger och tittar på, utan det är massa grejer. Var du inte börjat göra rättegång och, ja, och men det har ingenting med komma in och sånt. Det har ingenting med instruktioner att göra, utan det är bara folk som går ut och filmar och sånt där, och sen så om ni går in och tittar så ser ni det har bara underhållningsvärde. Det finns inget annat i det. Ja. Och då var det här med din syn. Kan du berätta? Med min syn? Mm. Ja, jag har dålig syn. Mm. Hade du svårt att se att det var Peter som kom emot dig? Nej, jag känner igen hans gång och allt sånt där. Men jag kan ju inte utskilja detaljer. Och på längre håll så ser jag lite suddigt. Mm, okej. När du kör bil, använder du glasögon då? Ja. Okej. Okay. Hade du glasögon när du blev stoppad vid det här tillfället? Mm. Men då när Peter kommer emot dig, då hade du inte glasögon då, förstår jag. Mm. Men du hade inte någon svårigheter i att se att det var han eller vad som händer vid det tillfället? Nej, han kommer från sitt håll. Jag vet, jag känner hans stil och allting. Jag ser ju konturer, jag ser inga detaljer. Mm. Ja. Och sen funderar jag på det här med fastigheten som du bor i. Mm. Du äger den själv. Mm. Hur kommer det sig? Nej, när vi tog lånet så hade jag sparade pengar och sånt, och sen så blev det så att jag tog lånet. Mm. Så du äger den? Men du är gift? Jag är gift. Ja. Och de här kontorna som jag visade på. Mm. Vem är det som använder dem när du är frihetsberövad? Vem är det som gör alla de här transaktionerna? Det är min fru. Det är din fru. Mm. Det har gått ut en hel del pengar under den tiden som du sitter häktad. Mm. Ja. Har du planerat att gå i pension? Nej, jag har inte. Så länge jag har hälsan och kan jobba, så jag har förmånen att jobba i ett bra yrke. Mm. Som inte krävs stort tempo och sånt där. Så det finns många i min ålder och äldre som jobbar där ute. Mm. Så det är inget som du har tänkt att göra i närtid, så att säga. När skulle du kunna göra det då? Nej, jag kan göra det. Jag kan säkert gå om några år. Om några år? Ja. Mm. Och de här kreditkorten, hur kommer det sig att det var utnyttjat så pass mycket av krediten? Och att nej, inte det är inte utnyttjat mycket av krediten. Det är ungefär hälften som är utnyttjat. Mm. Och vad har man kreditkort till? Jo, det är väl bara, jag har ju den ekonomin, så jag kan ju betala ifall jag vill. Mm. Men nu är det så här också, jag har köpt mark för 100 000 och vi har varit utomlands här i sommar och vi åker på olika ställen, så
I det tillfället så går det ju massa pengar. Mm. På en semester så går det säkert en 60 000. Ja, men jag sa att du hade ungefär 40 000 i kontanta medel om man räknar ihop det. Så som det ser ut nu. Stämmer det? Som det ser ut nu, det vet jag inte. Nej, men det jag visade. Har du någon måste anledning stämma. Att tro det att... kommer från mina utdrag. Så kan jag sen... dina utdrag. Prime crime. Men det är inte så att du har pengar stående någon annanstans? Nej. Nej. Ja, tack. Mm. Frågar vi om det finns några frågor från Erik Henriksson? Ja, tack. Någon fråga bara. Hej, Alf. Hej. Du berättade här när Peter kommer gående emot dig med den här aggressiva gångstilen att du ser att han har någonting i handen. Ja. Vad är det han har i handen? Jag vet inte, jag ser inte. Det är någon svart, ser jag. Mm. Vad tror du att han har? Nej, jag spekulerar inte det. Bidrar det på något sätt liksom till det här hotet som du upplever? Ja, det gör det. Att han har någonting i handen? Att han har någonting, och så han går med en yvig stil och slänger med armen när han skriker att mitt vatten går där. Mm. Så är det korrekt uppfattat att du tror att han har någonting farligt eller något han kan skada dig med i handen? Ja, associerar inte direkt på att han har, men det är möjligt att det var så. Jag blir i alla fall, det stärker ju bilden av en aggressivitet. Mm. Och så funderar jag på när han kommer närmare här då. Ser du då att det är en mobiltelefon Nej. Som använder? Det gör det inte. Nej. Hur kommer det sig då? Det kommer sig att jag fokuserar på han. Jag stod efter hans skrek första gången så, och jag plockade upp kniven så stod jag och tittade på han hela tiden. Och jag hade hoppats att han kanske skulle gå till röret eller något sånt och inte konfrontera mig. Så jag hade uppmärksamheten hela tiden på Peter. Mm. Han kom. Du såg inte att det var en mobiltelefon? Nej, jag såg inte förrän jag plockade upp den. Och så händer det här. Och då säger du att du plockar upp mobiltelefonen. Ja, när jag har sagt till att han ska gå därifrån, ja. Så tar jag mobiltelefonen och vi reser oss ungefär samtidigt. Mm. Och så ser du sen när han reser sig att han blöder. Ja. Mm. Nej, han står upp och när jag ger honom mobiltelefonen, vi är ganska nära varandra. Mm. Då ser jag att det kommer blod i hans fingrar som han har mot ena sidan av huvudet. Mm. Du ser att han kom bara med en mobiltelefon, han blöder. Du funderade liksom inte på att be om ursäkt till honom? Ja, nu, i den situationen så gick han ju hem direkt också. Sen har inte vi sett varandra naturligtvis eftersom jag blev häktad då. Mm. Och vi har lyssnat på dig nu, du pratar ganska länge här. Ja. Och det här ska vara något som har hänt utan att det var meningen. Ja. Du uttrycker ingen ånger över att jo, det har varit saker. Det ligger i den här biten som när jag kommer på polisstation och sen så allting ligger till grund för det också. Jag har väldigt, väldigt dålig känsla och mycket känslor och hur det har gått och sånt där. Jag fick inte reda på någonting. Men ändå åker du in till polisstationen för att anmäla honom. Ja. Det är det du ska göra. Ja. Sen funderar jag där, säger du någonting åt Peter när han kommer gående där? Nej. Varför säger du inte åt honom att stanna? För det första så står jag där, jag kan knappt andas för att jag är andfådd. Jag kan inte syresätta mig på det grunden som jag sa. Mm. Och detta är en händelse som Peter gick ganska fort. Och det är en händelse som det tar inte lång stund. Och komma fram ifrån han heller. Jag vet inte hur långt det kan vara mellan det där. Mm. Kanske 50-60 meter där kanske. Mm. Och på tal om det här med att du känner så stark ånger. Som åklagaren sa i polisförhöret. När polisen stoppar dig. Mm. Då kommer du med en helt annan version. Ja. Hur rimmar det? Nej, som jag säger. Jag har upplevt någonting som jag aldrig gjort förut. Och sen så... Det kommer. Efter första förhöret så började jag tänka att det här måste försöka läggas till rätta. Men du har ju inte, om vi ska tro dig, du har ju inte gjort något fel i den här situationen. Varför inte bara säga som det är? Jag har gjort fel. Jag hade ju med mig ett vasst föremål som skadade Peter, naturligtvis. Mm. Det har jag gjort och det ber jag så mycket om ursäkt för att det hände. Det var ju inte meningen. Mm.
Så att du säger på det sättet i polisförhören när de stoppar dig, det är för att skydda dig själv då? Nej. Aha. Att jag hade kniven menar du? Ja. Nej. Sen funderar jag här. Jag antecknade lite vad du sa angående den här macheten, kniven. Mm. Hur man nu vill benämna det. Då säger du att du tar upp den för den ligger närmast till hands. Du hade ingen större tanke på hur den var vänd. Du tänker inte på att du håller i en machete i den här situationen när det väl händer. Ja, men det vet jag ju. Ja, det var så du uttryckte det. Du uppfattar inte att den stöter i Peter. Nej, det gör jag inte. Nej. Och ändå så är du så säker på att du håller den precis på det här sättet med äggen uppåt. Det vill säga du håller den åt fel håll. Jag har haft den i handen när jag plockade upp den. På samma sätt hela tiden. Mm. Kan du förstå att det framstår som en efterhandskonstruktion för att få ditt scenario att gå ihop här? Nej, men det tycker jag inte. Jag greppar kniven och så håller jag den i handen och så håller den på samma sätt hela tiden. Och jag har aldrig sagt att jag går och tittar på kniven hela tiden. Men efter jag plockar upp den så har jag den i handen hela vägen till jag slänger den när jag kommer i sidan av dörren till mitt hus. Och det här med att du slänger in den i skogen? Ja, jag slänger inte, det reflekterar jag inte. Jag kan inte gå in till grabben med en lång kniv i handen och sen så inte han. Du kan inte bara lagt den i garaget eller lagt den på bron. Ja, eller? Precis. Men om jag ska diskutera som dig så kunde jag ha gömt den eller jag kunde ha grävt ner den eller jag kunde ha gjort någonting. Är det inte att gömma den då och kasta in den i skogen? Jag har inte kastat in den i skogen. Jag vet inte vart den tog vägen. Jag bara kastade den ifrån mig. Vi vet ju att den hamnade i skogen. Ja, det så småningom jag. I efterhand så vet jag det. Jag har inga fler frågor, tack. Nej, då går vi till Jesper Arvenberg. Varsågod. Mm. Du har ju fått lite frågor kring det där, men bara så att jag förstår rätt, och det är möjligt att jag inte var tillräckligt uppmärksam, Alf. Men när du ser Peter komma emot dig, så har jag uppfattat att du står still. Jag står still, ja. Ja. Stannar Peter någon gång under tiden du ser honom? Nej. Vad är avståndet mellan er ungefär när den här konfrontationen sker då? Ja, Peter har ju rörelse framåt och ungefär kanske knappt 2 meter ifrån mig när jag tar ett steg framåt och sen så stoppar han med underarmen mot hans axel. Ja. Jag tänker där och då hade du liksom, kunde du ha backat, kunde du ha tagit det? Nej. Jag närmade mig en buske gjorde jag när jag tog upp kniven och sen så stod jag där passivt hela tiden med armarna neråt. Förstod du varför Peter var på väg ner till dig där? Nej, inte alls. Nej. Jag trodde ju att han förbannad för att jag gör plinten. Det var det som jag tänkte. Visste du att han säger att hans vatten gick där? Visste du att det gick där eller? Nej. Och sen så säger du har den här kniven i handen och du vet inte riktigt hur den hamnar bakom honom. Är det rätt uppfattat? Ja, det är rätt uppfattat. Ja. Och så stöter du honom med vänster hand? Och vänster underarm. Armbåge? Ja. Okej. Du har ju fått väldigt många frågor om hur du håller den här kniven. Mm. Jag tänker att om du hade hållit den på andra sättet, det vill säga äggen åt andra hållet, hade det kunnat gett upphov till några skärskador då? Det tror jag inte för den är inte vass på den sidan. Okej. Okay. Kan det ha varit någonting också som du har reflekterat, tänkt på när du liksom placerar hur du har haft kniven då? Ja, att det var, nej. Nej, men jag tänker att din slutsats kring hur du har kniven. Slutsatsen, ja. Okej. Okay. Med skadan tänker du på så. Ja. Just det. Du säger att det liksom, kan du försöka liksom beskriva, för du säger att det är ett kort händelseförlopp. Hur känner du i kroppen när du liksom ser Peter och att det kommer blod? Nej, jag blir ju helt lam i kroppen och sen massa tankar som kommer och jag förstår vad som har hänt, att det är jag som har orsakat det. Mm. Så, och dessutom så hade jag svårt att andas och paniken började komma.
och man blir lite yr och grejer så. Men jag hade i alla fall sinnesnärvor och så jag tänkte på att jag måste följa han med blicken ifall något ska hända. Mm. Men han gick i rask takt hem. Ja. Så mer gjorde jag inte. Jag mådde så pass bra, dåligt själv också. Och när du blev gripen utav polisen då, liksom, hade du, hur var känslan då? Ja, det var samma där. Jag visste inte, liksom, jag trodde inte det var sant någonting. Och det var ett väldigt stort crime.se. Ja. Okay. Ja, egentligen inte så många fler frågor här. Men jag tänker så här att nu har vi ju sett den här rekonstruktionsfilmen. Det skiljer sig rätt mycket åt, din version och Peters version. Ja. Hur kommer det sig att Peter säger att det går till på ett annorlunda sätt då? Ja, Peter han har ju uttryckt sig att han, som jag tycker, att han vill ju sätta dit mig på grund. Om du tittar på sms'en som finns på hans telefon och sånt där också, att du kanske skulle kunna få titta på de där sms'en sen då? Orosanmälan hade gjort och antagligen så ville han väl separera mig och min son. Det är väl det som är slutsatsen i den. Och dessutom så har han ju också försökt att gjort en anmälan nu på trakasserier också som finns på telefonen där också. Så ja, det, jag känner bara stor besvikelse när jag ser sms'en. Mm. Ja, just. Ja, tack. Jag har inga fler frågor, Alf. Ja, finns det någon kompletterande fråga? Nej. Nej, bara så att jag förstod det rätt här. Du sa här att du hade nästan panik efteråt och mådde att du mådde dåligt. Var det för att du mådde dåligt för att du tyckte att du hade orsakat den här skadan? Ja, bland annat. Ja. Men det stämmer att jag förstod rätt att du åkte iväg för att du skulle polisanmäla honom. Du skulle inte polisanmäla dig själv. Nej. Utan du skulle polisanmäla honom. Ja. För jag uppfattar detta som hot. Mm. Ingen mer fråga? Då stoppar vi inspelningen. Där har vi igång det och då är det förhör med Eva-Lena Ahlqvist. Varsågod, åklagaren. Ja, och då vill jag be dig att du själv beskriver vad som hände den här aktuella dagen. Det du såg av Peter Ahlqvist innan han gick iväg och sen vad som hände sen. Även innan han sprang över. Ja, han var ju uppe på garaget för att installera en ny såg. Höll på och då ser han att Alf hade någon gjutform eller något, så han kom ner och sa, jag undrar om man ska gjuta något. Och där går ju vår vattenledning. Ja. Men det var liksom ingenting mer. Men sen var jag iväg med soporna och då ser jag att Alf står och blandar någonting. Och jag säger till Peter när jag kommer tillbaka att nu håller han på med, ja, då måste jag gå och prata med honom så han inte gräver någonstans vid ledningen, vid vatten. Ja. Och så går Peter över och jag står väl och grejar på altan och sen kommer han springandes och bara ropar. Han högg med machete, han, ja, säger jag. Det är liksom så overkligt. Jag trodde liksom, ja. Och ser då sen att det var ju verkligen så. Så han kommer och håller och springer över altan, slänger till mig sin telefon, säger ring ambulans. Och jag blev ju så hemma hans telefon, snabbt tog min in och ringer 112, hämtar handduk och försöker. Men han vägrar att släppa. Så han lägger sig ner på plattorna utanför entrén. Och jag försöker verkligen få tag och liksom få hålla. Och ringer ju 112 och pratar med larmcentralen samtidigt. Hur ska jag förklara Peter? Han liksom, nej, jag släpper inte för då dör jag. Det pulserar, det. Kunde du se om du gjorde det? Såg du blod? Blod, ja. Ja. Men han vägrar släppa. Mm. Så jag hade ju själv ville ta och dötta mig. Och jag hämtade ju en handduk för att trycka liksom. Mm, Men han ville hålla själv. Va? Han ville hålla själv. Ja, han vägrar släppa. Ja. Och släppte han innan ambulansen kom, eller?
Att han... Släppte han sitt tryck innan ambulansen kom? Ja, det var när polisen kom. När polisen kom. Så tog hon över. Okej. Okay. Nu släpper du Peter, för vi hörde ju hans andning. Han var ju i chock liksom. Mm. Ja. Så hon tar över och pratar lugnande och jag går iväg med den andra polisen och visar liksom runt. Mm. Mm. Och sen kommer ambulansen och de åker upp och jag tar egen bil upp efter. Ja. Mm. Om vi backar tillbaka lite. Ja. Hur uppfattar du Peter när han först går iväg för att prata med Alf? Men då var det ju för att bara liksom säga till Alf att du kan inte gräva där via vattenledningen för det är ju jämnt där. Och Peter var ju med och drog fram vattnet så han vet ju liksom precis vart det går. Hur var hans sinnesstämning då? Nej, men det var ingenting. Han skulle ju bara över och prata med Alf. Det var inte något att han var arg eller något sånt, utan han ville bara över och prata. Mm. Ja. Hur har du uppfattat att hans inställning till Alf Larsson var innan den här händelsen? Men det hade ju varit lite grejer så att han hade liksom, han har undvikit Alf för att det blir hela tiden någonting. Och jag tror att han har varit ganska osäker och nästan rädd på något vis. För han har hotat honom och sånt där förut. Ja. Och varför har du fått den uppfattningen om du tänker efter att han var Peter brukar ju inte undvika. Nej. Han svarar emot, han är inte sån. Men här har han inte gjort det, utan han har gått undan. Mm. Ja. Mm. Okej. Okay. Och hur länge är han borta ungefär, kan du säga det? Hur länge? Han är borta hos Alf. Ja, någon minut. Det kan inte vara mycket mer. Han tänker ju inte så. Men jag stod och grejade på altan, vet jag, och jag såg när han gick över. Och då stod han och tittade först. Men sen gick han mot Alf. Sen vet ju inte jag vad som hände där. Nej. Och hur lång tid kan det ha tagit ungefär från att han kommer tillbaka tills du ringer och får kontakt med larmoperatören? Jag ringer ju nästan på direkten alltså. Ja. Ja. Du nämnde att du hämtade din telefon. Jag sprang in och hämtade min telefon. Ja. Och handduken som låg, den tog jag snabbt och bara sprang ut. Och då hade jag ju redan slagit 1-2. Ja, just det. När jag var ute hos Peter liksom. Mm. Mm. Och kan du beskriva Peter? Du nämnde chock och andning. Kan du beskriva lite närmare hur du uppfattar honom då? Ja, men jag tror, han liksom var ju livrädd att släppa. Släpper jag så dör jag. För det bara pulsar. Mm. Ja. Jag sa, men kan jag hålla? Men jag fick inte, utan han höll på själv hela tiden. Mm, mm. Berätta något om vad som hade hänt. Ja, han sa ju direkt när han kom springande så att han högg med machete. Och det var liksom, man tror ju inte. Mm. Nej. Mm. Jag trodde det var liksom bara en grej, men tills jag ser. Och det droppar ju hela vägen när han sprang över altan liksom. Mm. Hur var det med hans kläder, kommer du ihåg det? Kläder. Var det blod på kläderna? Ja, på t-shirt och, ja. Och det drog de ju av redan innan han åkte med ambulansen. De tog ju bort tröjan. Mm. Kan du se var på t-shirten det var blod? Det var här bak, tror jag. Ja, men jag vet inte, jag tittar inte så noga faktiskt. Nej, jag förstår det. Sa han något mer? Nej, inte, jag kan inte komma ihåg. Kommer du ihåg om han sa något om Alf hade sagt någonting? Jo, det vet jag att han sa. För att när han hade högget så ramlade ju, Peter stöp ju framåt enligt honom. Och då hade Alf sagt att vill du dö? Mm. Ja. Och Peter liksom på något vis kom han väl upp snabbt och bara sprang. Mm. Det är vad jag har hört. Mm. Sa Peter någonting mer om det? Hur han hade reagerat på det? Eller som det Alf sa? Om han hade reagerat? Mm. Sa han någonting om hur han tänkte kring det? Som Nej, men sa? Peter blev ju livrädd. Han bara kom upp och sprang. Han var rädd alltså. Och hur märkte du att han var rädd? Nej, enligt han själv, men det märkte jag ju när han kom. Han var ju liksom chockad. Mm. Ja.
Det jag är ute efter är att du beskriver hur du märker det på honom. Jag förstår att du ja, ser och upplever det. Ja, men jag hörde på andningen och hela hans sätt liksom. Mm. Okej. Okay. Ja, det var mina frågor. Mm. Finns det några frågor från målsägande biträdet? Ja, tack. Hur skulle du beskriva att Peter har påverkats av den här händelsen? Om man nu har påverkats av primecrime.se. Att det här hände? Mm. Nej, det kan jag inte veta att det skulle ha påverkat på något sätt. Jag vet inte. Mm. Hur har han mått efter den här händelsen? För jag menar, det har ju inte egentligen varit någon ovänskap förr. Det här har ju börjat senare, men jag vet inte. Nej, men nu pratar jag om det som Peter var med om vid det här tillfället. Ja. Hur har han mått efteråt? Ja, så efter det här. Hur har han påverkats av det? Ja, det sitter i huvudet hela tiden. Mm. Han pratar mycket och det är jättebra. Jag frågar, ska du inte ha lite hjälp? Mm. Men vi har väldigt mycket vänner runt oss. Mm. Och han pratar. Vi har även en professionell vän som är psykoterapeut som också. Jag pratar privat och jag har sagt att man kanske skulle ha någon utanför. Mm. Men då har han sagt, jo men jag är öppen för det, Eva-Lena. Men jag sover på nätterna och jag känner att jag inte behöver det. Jag har så många att prata med. Mm. Mm. Jag har inte gärna mer frågor. Nej, då går vi till försvaret. Varsågod. Ja, hej. Hej. Du, jag satt och tittade igenom förhören här i den här utredningen. Och då ser jag en notering då gällande Peters förhör. Var det på det här viset att du satt med i samma rum nu när polisen hörde Peter? På sjukhuset eller? Ja. På sjukhuset var jag med, ja. Ja, just det. Ja. För det jag kan se då, det är på sidan 77. Där står det att du finns med i undersökningsrummet och att det är ett förhör som hålls med honom då den 19 juli. Och sen ditt förhör då hålls dagen efter den 20. Ja. Och det är då du berättar om det här för polisen. Ja, tack. Inga mer frågor? 19.12. Stoppa min. Då är det förhör med Hans Byberg. Varsågod, åklagare. Ja, och då vill jag be dig att du själv berättar om det här tillfället när du var på plats på den, i anslutning till den här brottsplatsen. Jag och en kollega som heter Linn hade varit ute på Hammarö Skoghall i ett annat ärende. Och när vi är tillbaka, på väg tillbaka till Karlstad så går det ut på radion att någon hade blivit attackerad med en machete ute på Hammarö. Vi vänder nästan när vi är vid Kanikenäsbron över till Karlstad där. Jag hinner inte slå in adressen utan vi åker snabbt in mot Skoghall tillbaks. Och när vi är framme vid rondellen vid Nolgård så får jag in adressen och då har jag sett att vi har passerat brottsplatsen. Så vi vänder och åker tillbaka. Så vi är först på plats. Vi kommer ut. Det är en grusväg kan man kalla det för. Framför en häck. I öppningen till häcken så kliver vi in och då ser vi en man som ligger på mage strax nedanför trappen till huset och en kvinna som står bredvid. Hon håller en handduk mot vänster sida på mannen och vi förstår att det i sådana fall är målsägaren. Så vi går fram och pratar. Kollegan lyfter på handduken för att titta hur såret eventuellt ser ut, men hon tycker att det blöder så mycket så att de bibehåller trycket på. Jag frågar då mannen som ligger ner om det är okej att han kan prata med mig och berätta vad som har hänt, och frun står då bredvid. Och då berättar han att han hade sett en granne som heter Alf som hade då parkerat sin bil på en samfällighet som är mellan husen. Han säger att han har sitt vatten där. Jag missförstår, tror jag, sen är så här i efterhand. Jag trodde att han hade sin källa där, men det visade sig att det är vattenledningar som går på den där samfälligheten.
Han är då orolig för att den här grannen ska köra sönder vattenledningarna, så han bestämmer sig för att gå och prata med honom. Alf då står där, jag kommer inte ihåg om han står, säger att han står på samfälligheten eller om han står på grusvägen. Och förklarar att han är rädd för att vattnet ska bli förstört. Och jag vet inte hur länge de pratar, men den här personen Alf lämnar och då målsägaren plockar upp en telefon för att dokumentera eventuella skador på den här samfälligheten. Han går, den här personen Alf går mot sitt garage och går in i sitt garage, och helt plötsligt när målsäganden står där så kommer han utrusandet ur garaget. Målsäganden säger att han har en machete i handen och han hinner inte reagera, utan den här personen rusar mot honom och skriker: nu ska du dö. Och sen så kommer det ett hugg som tar honom på vänster sida av halsen. Han springer åt tillbaka till sitt hus och hans fru kommer ut. Jag kommer inte ihåg om han säger att han ropar på frun, men hon kommer ut i alla fall. Så han lägger sig ner, hon hämtar en handduk och håller mot såret ett tryck. Vi har ju rapporterat att vi är på plats. Jag missar att lägga över min radio på den insatskanalen som jag har fått utsedd. Så vi avvaktar på att ambulans och kollegor ska komma till platsen. Jag frågar frun om jag kan prata med henne så att jag får reda på lite bakgrundsinformation. Så vi förflyttar oss lite grann mot hörnet av fastigheten för att jag ska se bort mot där som brottsplatsen är och även grannens hus ifall han skulle komma tillbaks. Och hon berättar att det har varit jag kommer inte ihåg om man använder ordet trakasserier. Det står i mitt PM om det är trakasserier de säger, men det har i alla fall pågått dispyt från grannen mot de andra i grannskapet, och det här har eskalerat under sommaren. Han ska bland annat ha hotat någon annan granne med kniv. Det står hon och berättar för mig, och jag frågar vart det här har skett, och hon vänder sig om, och samtidigt så ser både hon och jag en bil, en blå Saab 9-3 kombi, åka på grusvägen från då den misstänktes bostad, och hon säger att där åker han. Jag frågar om det är gärningsmannen. Ja. Jag ropar upp på radion att gärningsmannen lämnar i bil, men som jag sa förut att jag har inte lagt över mig på rätt kanal på radion, så mina kollegor som har då anlänt till platsen hör inte det där. Min kollega Linn hör att jag säger att gärningsmannen lämnar, och hon hade lagt över sig på rätt kanal, så jag tror att hon ropar på radion. Men jag springer ut på den där vi har vårat fordon, och där träffar jag på två andra kollegor som precis har kommit och säger att han lämnar i bil. Så de springer ut mot Hammaröleden. Jag vet inte om de ser bilen bakifrån och kan ta registreringsnumret. Men på något sätt så går den här informationen fram, och även till andra kollegor som finns i Karlstad. Så den aktuella bilen och gärningsmannen grips någonstans i Karlstad, jag vet inte riktigt vart. Ja, ett par frågor på det bara. När ni kommer, vem håller tryck mot det här såret då? Jag kommer inte ihåg om det är hans fru som håller eller om han håller själv. Mm. Vid ett senare tillfälle så vet jag att det är han själv som håller. Och sen så hjälper, tror jag, min kollega till att hålla trycket. Så frun tror jag sitter på huk bredvid honom senare. Men jag kommer inte exakt ihåg vem det är som håller trycket nu. Och hur upplever du målsägande? Hur är hans sinnesstämning? Jag tycker att han är lugn. Som sagt, jag ställer ju frågan till honom om han klarar av att svara på mina frågor. Mm. Så jag upplever honom att han är lugn och behärskad. Mm. Och kan du
på något sätt märka på honom att han har varit med om den här händelsen? Ja, förutom att han har ett stort jack i nacken så skulle jag inte säga att jag tycker att han är någonting speciellt så. Nej. Uppvisar inga tecken på chock eller annan påverkan? Nej, det kan jag inte säga. Nej. Nej. Det var de frågor jag hade. Finns det några frågor från Erik Königsson? Det finns inga frågor, tack. Svaret? Ingenting där heller? Nej. Primecrime.se. Så, då är det förhör med Ivan Sokolowski. Varsågod, åklagaren. Ja, du och en kollega var på den här brottsplatsen som vi behandlar här idag den 28 juli ja. För att göra vissa undersökningar. Kan du berätta om vad ni gjorde för iakttagelser? Ja, vi åkte dit för att kontrollera en gjutning med en stolpe och flytta undan den eller ja, plocka isär det för att se om det fanns några rötter under. Och vi gjorde detsamma och ja, följde de direktiven vi fick. Mm. Och såg ni några rötter? Inte några rötter större än någon millimeter i diameter. Mm. Såg du om det låg några rötter slängda på brottsplatsen eller inte något i, annat? Inte i direkt närhet så tillvida att man med enkelhet skulle kunna kasta dem därifrån. Nej. Det är i så fall om det är gömt någon annanstans. Det kan jag inte svara på. Mm. Det var bara de frågor jag hade. Mm. Just de frågor från Erik Eriksson från försvaret. Ja, hej Ivan. När gjorde ni den här undersökningen? När på dygnet? Eller? Ja, nej, datum. Ja, det är ju enligt PM:et som jag skrev. Ja, jag sitter och försöker hitta det nu. Jag sa det precis, 28 juli. 28 juli, det är då ni kommer dit och gör det här. Ja, om det PM:et är daterat till doktor, ja, okay. Så är det. Jag tänker i det här hålet då, vad gör ni med hålet? Det säger att ni tar bort betongen. Vi har ett spett som vi spettar upp betongen och lyfter bitarna och stolpen och kontrollerar ner i hålet. Ja, det är det ni gör. Ja, och ja. Tittar runt omkring ifall vi har... Om vi har missuppfattat att det skulle vara någonstans i närheten och vi kan inte hitta någon annan plats som skulle kunna motsvara beskrivningen. Nej. Okej, tack. Mm-hmm. Inga mer frågor? Nej. Stoppa min... Johansson, varsågod åklagaren. Då, Fredrik, skulle jag vilja att du berättar med så mycket detaljer som möjligt om det här som hände. Yes. Nej, men jag skulle, göra rent uppfarten då, så jag tog och flyttade morsans bil och ställde den på allmänningen då, efter vägkanten då, så började jag blåsa av med lövblåsen och sen efter ett tag så kom ju Alf in med sin Saab. Rutan nere kom väldigt hög hastighet in. Har ner rutan och skriker bara så här jättehögt att jag kommer sticka kniven i dig. Och sen vet jag inte exakt hur många gånger han sa det eller något sånt där. Utan det jag uppfattar egentligen att han säger att han ska sticka kniven i mig. Och sen säger han att om du inte flyttar bilen. Och då säger jag lugnt bara att men jag ska bara liksom blåsa av uppfarten här så. Så, men då svarar han direkt liksom, det skiter jag i. Det liksom, du kan kolla upp mig på kolla regnummer eller något sånt där så kan du se vad jag är kapabel till. Skrek han och så. Ja, så är han inte borta när jag kommer tillbaka så kommer jag sticka kniven ner och så åkte han egentligen. Det var inte själva den händelseförloppet var inte helt långt då, men jag blev väldigt. Jag mådde ju väldigt dåligt av detta. Jag hade ju inte tänkt att det kunde bli en så liksom, kraftig reaktion av att man liksom, parkerar en bil som inte ens är på hans tomt. Vad hade du haft
för kontakter med Alf Larsson innan det här tillfället? Nej, han har ju kommit över några gånger under tiden jag bott där och sagt att, att det inte är någon väg över den här allmänningen där. Då, som, jag hade en väldigt smal uppfart innan jag gjorde om den då, så att jag har ju genom ut det med kärra och så. Men det har jag ju fått för Jonasson som är med och äger den här, eller delaktig i den här allmänningen då. Och så, och då har jag inte kört det mycket utan det är bara så här enstaka gånger när jag har haft kärra och så här grejer då. Vi har ju kommit, liksom jag och Alfa pratat och så har vi kommit överens att jag har fått kört det här fram också liksom en enstaka gång. Men det har ju typ kommit upp i avspärringar när jag har kört det kanske en gång efter det eller något sånt där och så. Är det något ni har pratat om så att det har varit liksom... Ja, ja jo, han har ju kommit över så att vi har ju pratat om att det skulle ha gått bra då, men det har det ju inte varit då. Mm. Så det har varit avspärringar med sån här, vad heter det, EU-pall och avspärringsband var väl först då. Sen ställde han ju upp sina bilar mitt på gräsplätten en gång, rakt över och la en sten, så den sten ligger fortfarande kvar då och spärrar av så här. Och sen pratade vi lite om där då, så kom han över något sånt där, eller han flyttade i alla fall, men då körde jag ju typ kanske en gång, eller om det var brorsan som åkte ut med släpkärra då, och då var det ju liksom liv igen då, fast att det egentligen skulle varit lugnt att köra med en släpkärra och sådana grejer. Mm. Men jag har inte fått direkt några sådana hot då, utan ja, han har ju sagt att vi skulle köpa tomten på baksidan då, att vi stod med lantmäterien någon gång då, att vi skulle få problem. Och även de på lantmäteriet skulle få problem då, om vi inte släppte mark tillräckligt. Okej. Ja, så det är bakgrunden. Men... Det är ju liksom bakgrunden. Men, ja. Ja. Det har inte varit något hot vid något tidigare tillfälle? Nej, nej. Inte något sånt. Utan det är bara liksom allmänt. Mm. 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 Och hur upplevde du hans sinnesstämning vid det här tillfället? När han kom? Nej, det var jätteaggressivt var det. Ja. Och förstod du vad det var som hade framkallat det? Alltså jag var ju jättechockad liksom, precis i det händelsen. Så att, men jag visste ju att det var för att bilen stod där, för han sa ju det då. Att jag skulle flytta den då. Så jag gick och gjorde det såklart direkt efter han hade åkt då. Mm. Och det här som du sa att han skulle sticka kniven i dig. Mm. Så han det en gång eller flera gånger? Nej, det var ju flera gånger. Men jag vet inte om det var två eller tre eller något sånt där. Det vet jag faktiskt inte. Nej, direkt efter liksom så... Alltså jag var så liksom... Ja, men du vet, jag bara flög över den så här direkt. Att, ja, jag mådde så dåligt så... Ja, ja nej. Ja, så det vet jag inte. Nej. Om det var hur många gånger. Men... Och det här med att du kunde kolla regnummer om... Mm. Vad han var kapabel till. Vad handlar det om? Vet du det? Det vet jag inte faktiskt. Nej. För att där hittar man inte så mycket. Mm. Det var inget ni hade diskuterat tidigare? Eller nej. Okej. Och vad gör du direkt efter det här har hänt då? Jag flyttar ju bilen liksom och så går jag väl in liksom och så ringer jag väl... Tror jag ringde min sambo, jag vet inte, men hon, så ringde jag ju Patrik också, vet jag ju. Och sen efter det när jag liksom lugnade mig lite grann så då valde jag att polisanmäla dem. Mm. Och sen åkte jag ju på dop då, vi hade ju dop den dagen också. Mm. Ja, det var mina frågor. Mm. Varför Sveriges ställa frågor? Ja, tack. Hej. Hej, hej. Ja, du, jag tänker, när han uttrycker sig på det här viset till dig, är det på, kör han in bilen på din uppfart då, eller? Ja, den stod ju på uppfarten på min uppfart, ja, mellan min tomgräns och vägen egentligen. Okej, halvvägs in. Mm. Ja, jag förstår. Sitter han i bilen eller säger han det från bilen? Ja, han sitter ju i bilen, gör han ju hela tiden. Okej, ja. Runt omkring dig då, är det någon annan som ser att han är där? Nej. Du är själv på platsen där? Det är, ja,
Ena ungen tror jag låg och sov längst vid garageporten, om jag inte minns fel. Men annars var ingen där. Ah, okej. Okay. Ja, då inte jag några fler frågor. Tack. Nej. Ingen kompletterande fråga? Nej, stoppar vi för här. Så, då är det för här med Alf Larsson. Du får berätta med egna ord om och kommentera det här som vi har hört i alla fall. Jo, den aktuella dagen så står jag och plockar ihop glas, plast och metallburkar och sånt ifrån köket för att åka till återvinningscentralen. Och jag bär ut dem flera gånger till bilen. Och när jag ska åka iväg så ser jag att det står en bil på en plats som 3 år förut Fredrik har ställt 6 bilar på. Och vi har kontaktat länsstyrelsen i det ärendet. Och det får inte stå några bilar parkerat där, så det visste han sen förut. Nu återigen så står det en bil parkerad på den platsen. Så innan jag åker ut till återvinningscentralen så svänger jag in mot Fredrik. För han står där ute på sin uppfart. Och så frågar jag om inte han kan ställa bilen på en annan ställe, för han har stort utrymme bredvid sin utfart. Och sen har han hela Sundvägen som säkert är 70 meter bort som han kan ställa bilen på. Istället har han valt att köra ut på Sundvägen, upp på den vägen som leder mot mig. Och sen så ställer bilen på det området som det inte får stå några bilar på. Jag i alla fall säger till Fredrik att du får flytta den här bilen tills jag kommer tillbaka. Om du inte har gjort det så går jag vidare med detta. Och då menar jag att jag går vidare med och prata med länsstyrelsen igen angående att det står bilar parkerat som du inte får göra. Fredrik säger ingenting till mig överhuvudtaget, utan det är jag som företalar. Han står bara och tittar ner. Och jag vänder om och sen så åker jag och slänger glasflaskor och burkar och... Och när jag kommer tillbaka så står bilen ute efter Sundvägen bredvid min brevlåda. Sen var det inget mer med det här än, så jag reflekterar inget mer om det. Mm. Åklagaren, fråga. Blev du irriterad över att han hade ställt bilen på det här sättet? Ja, jag trodde han ska börja parkera där igen. Och det har ju gått, Fredrik kan flytta väl in för 4 år sedan. Jag tror det var den första sommaren som bodde när det kom upp så många bilar. Och det där med avspärrningen, det skedde tidigt på våren, det första året han bodde där. Och då började det bli lerigt på den gräsplattan där. Så han körde upp och det var ständigt mycket trafik där, det var ständigt där. Så därför satte jag upp det, för det blev stora spår. Mm. Jag bara funderar över, blev du irriterad över att han... Nej, jag blev inte irriterad. Nej, utan... Hur var tonen mellan er? Ja, bra. Okej. Okay. Ja. Mm. Har du uttalat att du ska sticka kniven? Nej, det har jag inte gjort. Det finns ingen anledning till sådana ordbruk. Har du någon uppfattning om varför han ringer in och anmäler detta samma dag och har berättat på det här? Nej, jag har visst inte om det, för anmälan kommer nu i det andra ärendet. Hjärtlig fråga, tack. Nej, det är några frågor från Jesper Arvenberg. Ja, du sa ju det lite så här, men... Fick du ingen reaktion alls ifrån Fredrik när du säger till honom då? Nej, bilen? Nej, han står bara och tittar ner och ingenting. Han sa ingenting. Nej, okej. Han säger ju att du har sagt till honom att kolla upp registreringsnumret på bilen. Mm, nej. Vad var det för bil du hade när du körde dit då? Det var min blåa Saab 9-3. Den är registrerad. Vem är registrerad ägare? På mig. Okay. Ja. Nu kommer vi komma in på det, men vad ser man om man slår på dig på den? Ja, jag ser att han står på mig. Ja, that's it. Ja. Ja, okay. Ja. Ja, men då har inte jag några fler frågor. Tack. Ingen mer kompletterande fråga? Nej. Stopp. Så, då är det förhör med Patrik Karlsson. Varsågod, åklagaren. Ja, då vill jag be dig själv berätta vad du gjorde för iakttagelser den här aktuella dagen.
Ja, den här aktuella dagen gjorde ju inte jag några iakttagelser så, utan jag kom ju till Fredrik när detta hade... Ja. Och det är det jag menar, det som du har berättat om för polisen, var, hur du upplevde Fredrik och vad han berättade för dig. Ja, jo. Nej, Fredrik var ju väldigt skärrad över det som hänt. Och ja, hela dopet, runt dopet gick ut på bara prata om detta. Och sen på måndagen till exempel, då var han ensam hemma med barna. Och där ville han ju inte vara. Då kom han in till mig med barna till jobbet. Och hängde där, för han ville inte vara hemma. Vågade inte vara hemma själv. Så ja, och sen har jag fått... varit med och fått stötta och var där i alla fall. Ja. Han har varit allmänt nervös och rädd helt enkelt. Och kan du berätta hur det märktes på honom då? Ja, precis när vi kom ner, då var han ju väldigt så här skärrad och visst, ja, förstod ju mer eller mindre inte vad som hade hänt. Det är mer, ja, typ så om man säger. Och vad var det som hade hänt? Nej, då hade jag Alf då kommit och stannat med bilen och sagt till honom att han skulle, ja, han hade parkerat en bil för att han hade blåst rent uppfarten för att det var fint. Och på ett ställe där han anser inte att han får parkera och säger att han ska sticka kniven i honom. Och att han ska söka på registreringsnummer vad han är kapabel till. Ja. Mm. Och fick du någon uppfattning om hur lång tid som hade gått emellan att han sa så tills du kom och pratade med Fredrik? Jag tror jag kom väldigt fort efter. Mm. Exakt tid vet jag inte där. Nej. Men det var ju väldigt snart därefter i alla fall. Och kan du beskriva för oss hur du märkte på hans beteende, att han var skärrad? Ja, han... ja, det går nog inte att beskriva riktigt. Han var inte riktigt där då. Det var inte det här som han sysslade med innan, utan han var mer, stod still och funderade mer, om man säger, den sorten. Ja. Och det här att han inte ville vara ensam hemma, hur lång tid efter var det? Ja, det var ju även redan då där han, när Alf råkade hamna på sjukhuset. Ja. Då var jag samma där, då var jag också hemma och satt hos Fredrik. Vi visste ju inte om han skulle komma hem och såna här saker. Så det har varit lite hela tiden. Det har varit lite hela tiden. Så han har ju varit nervös hela tiden. Ja. Rädd har han varit hela tiden och känt obehag hela tiden. Ja. Han ville gärna ta själv. Okay. Det är det. Helst inte själv. Mm. Och var det någonting som du kopplar till den här händelsen? Ja, ja, ja. Mm. Är det något han har sagt eller är det något du har märkt att det är på det sättet? Nej, det är ju mycket prat blir ju om detta. Okay. Så är det. Det är ju, ja, så är det. Och när du säger detta, vad menar du då? Ja, om olaga hot, ja, mot Fredrik. Det var mina frågor. Mm. Finns det några frågor från Jesper Arvenberg? Ja. Jag förstod inte. Du uppfattar jag rätt och säger att du såg ingenting av det här, men att det är Fredrik som har berättat för dig sen, eller? Ja, jag förutom bilen har sett. Vilken bil? Den parkerade bilen. Okej. Okay. Ja, men den här dagen så såg du ingenting, utan du såg bara den parkerade bilen. Jag såg den parkerade bilen, ja. Ja, okej. Okay. Ja. Men du har ju hört av poliser gällande det här. Ja. Minns du vad du har sagt till polisen? Nej. Nej, men du får jag med rättens tillåtelse. Ja. För det här är ju helt annorlunda, skulle jag vilja påstå. Det är ett förhör som hålls med dig den 5 september 2023. Och det återfinns på sidan 227 i huvudprotokollet. Och då står det så här: Patrik uppger att han såg Fredrik blåsa upp farten inför dopet samma dag och att en bil var parkerad på kanten. Bilen stod inte ens på gräsmattan. Patrik ser också att Alf kommer fram till Fredrik och sedan åker Alf ifrån platsen i sin bil. Ja, det kommer jag inte ihåg att jag varken har sett eller sagt.
Nej, okej. Okay. Men det här är ju ett förhör som... Det är ju inte alls länge sedan. Ju. Det, och det står att du uppläst och godkänt för dig. Men nu sätter du och säger en helt annan story här. Ja, jag kommer inte ihåg om jag har... Om jag såg... Har sett det. Det jag kommer inte ihåg. Och jag vet inte om jag, varför jag har sagt det om jag... Inte har sett det. Hittar polisen på då att du har sagt så här till polisen? För det står ju uppenbarligen så i förhöret. Vet inte. Okej. Ja. Jag kan inte svara på den frågan då. Inga fler frågor, tack. Mm. Någon mer fråga från åklagaren? Nej. Nej, då stoppar vi. Vi har igång inspelningen och då är det förhör med Ann-Sofie Nilsson. Varsågod åklagaren. Ja, och då vill jag be dig. Du berättar vad du har gjort för iakttagelser av Fredrik och vad han har berättat om den här händelsen. Det var dag vi skulle ha dop och jag var inte hemma när det hände utan jag var, skulle hämta tårta. Och då ringer Fredrik till mig och skärrad och säger att han har blivit... hotad av Alf. Berättade att det var medan han höll på och sopade av, eller blåste av uppfarten. Att Alf kom i rusande fart i sin bil och berättade för Fredrik att han skulle flytta på en av bilarna som Fredrik hade ställt lite längre bort. Skulle han inte göra så skulle han sticka kniven i honom. Fredrik berättade att han hade sagt liksom lugnt till Alf att ja, jag ska bara sopa av uppfarten färdigt liksom, jag är snart färdig. Och då hade Alf sagt att han skulle åka bort en stund och är inte tillbaka. Och att, eller när han är tillbaka och bilen inte flyttad så ska han sticka kniven i honom. Och han kunde kolla upp Alfs eget nummer på bilen för vad han är kapabel till att göra. Det var det jag fick höra ifrån Fredrik. Och det här du berättar nu, sa han det på telefon? Ja. Ja. Och bara så jag förstod det rätt, fick du någon uppfattning om hur lång tid som hade gått då ifrån att det hela hände? Det var ganska omgående han ringde till mig. Ja, och hur var han då? Han var rädd. Jag visste inte riktigt hur han skulle... vad han skulle göra. Och sen som sagt, det här var ju mitt, vi skulle ha dop, så han var inte direkt närvarande tyckte jag liksom, första delen så. Men ja, han var väldigt skärrad och visste inte liksom, hur han skulle ta det. Mm. Och kan du beskriva på vilket sätt märkte du att han var rädd och skärrad? Det märktes liksom de närmaste dagarna. Liksom att han vill inte vara ute. Han var föräldraledig så han vill inte vara ute med barnen. Han vill inte vara hemma. Han var ju hemma själv veckan efter liksom. Och det ville han inte. Utan han åkte iväg för att slippa. Så att det inte skulle bli något. Mm. Det var mina frågor, tack. Mm. Försvaret. Mm. Tack. Vet du om han nämnde att det var någon annan som hade sett eller hört det här? Nej. Ingenting? Nej. Nej. Tack. Mm. Nu stoppar vi. Det fanns inga